Jag heter Linda Pira och jag jobbar som artist. Jag slog igenom 2012. Sen dess har jag turnerat runt i hela Sverige. Jag har tagit hem både Grammis och P3 Guld. Jag jobbar intensivt med musik varje dag och jag känner mig väldigt välsignad att jag kan göra det. Jag älskar mitt jobb. Jag har behandlats för mina två skadade framtänder och då har jag utfört en tandblekning och även fått två stycken kronor på framtänderna. När jag var liten hade jag väldigt mycket komplex för mina framtänder just för att jag slog ut dem så att de var ojämna och även missfärgade. Jag undvek väldigt mycket att visa mina tänder. Det var jobbigt när jag skulle skratta och sånt för jag undvek gärna det och det gjorde också att självförtroendet inte var på topp. Jag gick runt i väldigt många år och trodde att det inte gick att fixa mina tänder för att jag hade en ståltråd bakom tänderna ifrån en gammal tandställning och fick höra att man inte kunde plocka bort den och fixa framtänderna. Jag pratade med väldigt många folk och blev rekommenderad att gå till Aquadental för att bleka mina tänder i första hand. Och där fick jag även rekommendationer av tandhygienisten att de hade en kille som hette Ali som var väldigt duktig på just kronor. Sen berättade Ali för mig att möjligheten fanns visst och ja, det var där vi började processen med att konstruera mina nya framtänder. Det kändes väldigt bekvämt med honom för att han nöjde sig inte i första hand med den första modellen vi tog fram utan jag fick gå hem, prova, gå med det en vecka och sen komma tillbaka och liksom diskutera hur det kändes. Kolla på bilder och så vidare. Så att hela processen var ju ganska lång liksom. Men det gjorde också att jag blev trygg för jag visste att han verkligen var engagerad i sitt jobb och ville ha det perfekt. Jag är svinnöjd över resultatet. Jag får också jättemycket komplimanger för mina tänder. Jag vågar le, jag vågar prata, jag är mycket mer öppen. Så det är bland det bästa jag har gjort. Jag känner mig mycket självsäkrare idag. Jag ser framförallt på bilder att jag ler mycket mer när jag pratar. Jag känner att jag kan uttrycka mig precis så som jag är. Utan att hålla tillbaka.